VM-Sverige 0-0. Sanni är med oss från kommentatorsplats. Vi börjar med Niklas. En fråga här till båda två. En sån här morgon, det är en match som är på en annan tid än vanliga matcher. Men man har ju träningar så här dags på dygnet i andra fall. Så att det är inte unikt att vara på is så här dags. Hur startar man en sån här dag och hur ska man göra för att bygga upp någonting som är det som Tre Kronor nu inte är? Men vet du vad? Normalt sett så är hockeyspelarna klar med dagen den här tiden. De har tränat klart. De är i samling 8:30 senast i ishallen, käkar sin frukost gemensamt, går ut och gnuggar en och en halv timme, kör en fys. En halvtimme från nu, då sitter de och äter lunch och är klar. Det här är deras vardagsrutin. Det är klart att det är ett annan matchdag, men deras kroppar är inställda på att fysisk aktivitet varje morgon. Kroppar, ja, Niklas, men inte mentalt är du inte påkopplad på det sättet som krävs i en VM-match. Alltså, när du ska träna så är du ju fysiskt påkopplad, men mentalt är det ju en stor skillnad. Jag håller inte alls med dig, Sanne. Varenda träning måste vara ännu mer påkopplad än en match, annars blir det ju en skitträning varje gång. Där är jag som gammal hockeytränare extremt anti. Varje träning är en bit i utvecklingen, och har man spelare som bara går ut och svettas, då blir det katastrof. Och det är precis vad de gör, inte ens, ja, det precis, men det krävs en mental anspänning och en laddning inför en match kontra en träning. En träning gör du 250 gånger per säsong. Där går du på rutin, även om man som gammal tränare, alltså, nej, respekt för det. Nej. Men nej. I det här fallet så tycker jag liksom att det handlar om mentalt. Och jag vet själv, Sanne, jag spelar den här ryska tiden. Det är rätt svårt att koppla på faktiskt. Och vi vet att det är en VM-match. Men med det sagt så är det inte godkänt. Men då vill jag att man spelar på ett annat sätt. Att man tar sig in i matchen på ett helt annat sätt. Vad måste man göra på träningar? Man måste åtminstone kampa, eller hur? Absolut. Man måste åtminstone tackla. Man måste åtminstone ha passion. Man måste inte skapa någon typ av jag mot han, vi mot dem någonstans där ute. Här finns det ju ingenting. Jag menar, de får dela ut filtar till de spelarna som inte spelar stort sett. De sitter ju och huttrar på bänken. Jag är förvånad. Extremt förvånad. Det blir ju alltså, med tanke på att powerplay-spelet är så håglöst och dåligt som det är. Så som du säger, de sitter på bänken och huttrar spelare. Då finns det spelare som knappt har kommit in och spelat. Och när de väl kommer in, då försökte man med de här småpassningarna. Då skulle jag vilja se att man gör ett rakare, enklare spel och på så sätt ta sig in mentalt i matchen på ett annat sätt. Och här är det ju så svårt. Det är så svårt att säga att han ska göra det och han ska göra det, för det är alla som ska göra det. Och det började med att se Erik Gustafsson från Djurund åka ner. Har möjlighet att vända spelet på Wendberg långt på vänsterkanten. Nej, han tar burskydd istället, och jag bara nej! Det är precis de här säkerhetstänket man får in mot Norge. Och vi sa innan, investera i tacklingar och tid. Gustafsson är här. Där uppe på höger sida ur bild finns faktiskt Wendberg högt där uppe. Och så vi spelar i mitten. Gå! Nej! Vi tar hem pucken, vi snubblar och vi ställer upp. Och Norge kan sortera upp sig. Och det här tänket har varit så i stort sett hela matchen. Det är jättestora problem för laget att vända upp det här nu, tror jag. Ja, men Sanny, ja. När man sitter som spelare och laget har fyra powerplay så här, och man kör på två linjer som Sverige gör i praktiken i alla de här fyra powerplayen. De som sitter där och huttrar till, hur... Ja, jag skulle tredje powerplayet. Vänta lite, bara. Hur tänker man som spelare där? Ja, jäkla frustration. Jag var ju inte någon som spelade powerplay. Nej. Man försöker peppa på lagpolarna och liksom upp nu, höjer för fan, alltså att det blir men, så... Sanne. Fjärde powerplayet. Ja, då, tredje eller fjärde powerplayet? Fjärde powerplay, då ska man ju fan säga, grabbar, vi gör så här. Adam Larsson, Fantenberg, Sjögren på mål, ja, bam, absolut. Bam, bam. Ni, sitt ner för fan! Absolut. Nu jävlar, nej, men... nu är det skärpt här. Ja, men fattar du vad jag menar? Jag blir så irriterad. Alltså, det finns inte helt enkelt. Jag blir jättefrustrerad. Alltså. Nej, men det är jag enig med. Men alltså, jag tror någonstans nu, man får landa efter den här första perioden. Man vet, spela mot Norge. Alla förväntar sig att det ska bli en ganska enkel match, folk runt omkring. Den mentala anspänningen som är kanske svårt att hitta i den här, alltså ovant ska jag säga, i den här tiden på dygnet för spelarna, och få ladda om lite i pausen och få en bra start på den här perioden. Det kommer bli nyckeln för fortsättningen. Jag köper inte det här tidigt på morgonen. Vi tittar på dem.